Här så ska jag skriva som en enda potens och i A-uppgiften, jag har ett litet multiplikationstecken där, så har jag ju en potens multiplicerat med en annan potens. Och när det är multiplikation så kan jag addera ihop de här exponenterna med varandra så länge jag har samma bas. Så jag får alltså x upphöjt till 7 adderat med minus 2. Det är detsamma som att dra bort två stycken från 7, alltså x upphöjt till 5. Och när det är division så ska jag räkna med subtraktion när jag lägger ihop de här exponenterna. När det var multiplikation så skulle jag lägga ihop exponenterna. När det är division så ska jag subtrahera nämnaren från täljaren. Alltså jag ska skriva på följande sätt. X upphöjt till 6 subtraherat med 8. Och det här kan jag göra så länge baserna är lika stora. Så här får jag då x upphöjt till minus 2. Har jag nu en potens upphöjt till någonting, en siffra här till exempel, så kan jag multiplicera exponenterna här med varandra. Jag multiplicerar x och 3 så blir det 3x. Så jag får 4 upphöjt till 3 stycken x där. Den gånger den blir så. Så har jag D-uppgiften så blir det i princip likadant som i B-uppgiften. Jag tar den här exponenten och drar bort den här exponenten. Så får jag A upphöjt till 5 minus minus 3. Sådär. Minus minus blir plus. Så jag får A upphöjt till 5 adderat med 3 som blir då A upphöjt till 8. Och i E-uppgiften, B upphöjt till 2 upphöjt till minus 4, blir på samma sätt som i C-uppgiften. Jag har basen här och den exponenten multiplicerat med den exponenten, alltså 2 multiplicerat med minus 4. Och det här blir då B upphöjt till minus 8. 2 multiplicerat med minus 4 är minus 8. Och i F-uppgiften så B, det är detsamma som B upphöjt till 1. Så här har jag då alltså B upphöjt till minus 3 subtraherat med den exponenten som är 1. Så det här är alltså B upphöjt till minus 4. Så här har jag mina olika lösningar till uppgifterna A till F.